Hörni, välkommen till en ny vlogg. Det är lördag och det är dags för lördagsbrunch hos oss. Sen har vi lovat att ta alla barn, och då menar jag Tullio och Davids barn och Todds kompis till Leos lekland, plus Todd och Tintin. Så att vi får se vad det blir av den här dagen. Men alltså, nu till matlagningen, för att alltså, det här är by far en av de godaste bruncherna jag kommer äta. Okej, vi har pommes, vi har avokado, vi har pain de choklad, vi har croissant, vi har nyfärsbakat bröd. Vi har salami, vi har kokos, vi har oliver, vi har någon sås, vi har pannkakor, vi har ost, juice, som inte är guacamole, bär, äggstekta mackor, vet ej hur de blev. Men det blir nog gott. Ja. Men jag undrar bara, okej, ni ska beställa det här på Foodora. Det här är hemlaget. Här har vi gängen. Tjenare. Vill du vara på med? Har lånat kläder av dig, Tintin? Ja. Den här kjolen till jag har, mamma. Ah. Oj, vad fina. Det är inte sånt. Det är en låna. Jag vet att du har... Samma. Samma. Så här har man ha. Så här. Ah. Oj, nu måste ni gå ner och visa er för papporna och mamma Tully. Annars. Om man drar jättehårt, då är det jättehårt. Det är ont inte. Ni är så söta. Du kan hålla henne handen. Va? Åh, oh, söta ni är. Hej, Bian! Titta vad gulliga ni är. Titta in i kameran här. Vi ses! Tjenare! Hej, hur mår vi? Det är dags att gå upp nu, tjejen. Det är dags att vakna. Att du någonting sjukt ska du göra. Något sjukt, ja. Att du ska klättra upp på den största duschkan och åka och skrika skithäkt. Du vet att jag har gjort det en gång, och då brände jag hål i mina träningstights. Min svanskota stack ut så mycket så jag fick brännskada. Ja, men nu måste jag, och du måste skrika. Alltså du måste skrika rakt ut. Jag gjorde typ det när jag gjorde den här. Så vad jag åt, inte så höga då? Ja, 1 av 10. Okej, 1, 2, 3, 7. Vad gör ni de här grejerna? Varför kan du bara byta siffror och säga något annat än 7? Du säger det varje gång. Vad ska hon göra? Hon ska åka den största rutschkanan och skrika så högt hon bara kan. Jag längtar. Och ni får följa med. Okej, alla vuxna, alla barn. In med händerna i mitten. In med händerna i mitten. Och... Spring! Ja.
Nu är det dags för Lojsans uppdrag. Nej, Lojsan. Om när jag säger så här, att man är en mam. Man vet först att man är riktig mamma när man är på Leos Lekland en lördag. Och efter en full dag på Leos Lekland, vad jag ska med göra då? Doppa godis. Nu ska vi alltså in på, vad heter det här? Candy. Nu hör ni, min vita månad börjar faktiskt bra. Jag har bara druckit en sipp. Men nu ska jag bara göra en grej som jag har sett på TikTok. Jag kan sätta upp och spela in här så ska vi se om vi klarar. Så, lite framåt. Och så inte på händerna. Men du ska ju ut och ska liksom fånga den. Ja, ja. Gör vi i. Oj, woo! Jag har klart det, du är gott. Shit. Men det ska man göra. Nej, men du ska stå mot honom. Hur mycket väger du då innan? Nej, nej, fel håll, fel håll. Hur mycket väger du då innan? Så. Jag vet inte. Så, blir du framåt. Men gud. Och så in med händerna och så ska vi ta tag i dem här. Och så ska du bara slita till. Nej, vänta, vänta, ta dig där. Jo, sluta. Vi gjorde det ju. Jag kommer inte här. Snälla, du är för en vlogg, snälla. Jag på tullig, jag på tullig, jag på tullig. Nej, jag mår inte, mina händer kommer gå led. Nej, men mina gjorde inte det. Ja, mycket. Ja, okej. Vi kan ha något annat roligt. Ja, nu gör ni det. Gör det nu, gör det nu. Gör det nu. Du vet hur större man blir. Ja. Så, jag var inte beredd, för han hade inget bra grepp. Och sen ryckte den ändå, förstår du? Förstår du? Jag var med, jag var delaktig. Tappa henne inte nu. Nej. Det är så sjukt. Hur ska jag ut? Vänta, vänta, ni måste nog backa om vi ska få med hela benen. Jag måste börja såhär. Nej, det där, alltså er koordination. Hej, ska jag komma in? Ja. Vad gör ni? Det var min bästa kompis. Okej. Okay. Det är inte samma kola som jag. Jag vill ha vatten du la. Vad vill du ha för vatten? Jag vill gärna ha med röd, röd smak. Det här är röd smak. Hallon. Ah, tack. Nej, vad fan är det här? Vad är det här, Tintin? Det är bra doppa. Vad sa du? Det är doppa. Det ser jätteobagligt ut. Har du gjort det där? Ja. Jaha, vad är det i? Är det apelsin? Om det är en apelsin så mår den väldigt dåligt. Då är den, ja. Då är den inte längre orange, utan den är svart. Har den varit länge på ditt rum? Ja. Ja, jag förstår. Tack. Åh, vad gott det var.
Jag kan sitta i timmar och bara titta på när de här små bustrollen leker, för det är så mysigt. Nej, du måste inte filma. Nej, okej, jag ska sluta filma. Åh, får se. Nu har den kommit. Det här är lite kul, för varenda gång ni kommer över så har ni en tendens att aldrig lämna. Och vi älskar det. Ja, men det är inte det nu. Det var ju till igår. Du, när ska du sluta med nappen? Vad sa du? Men nu rätta. Ja, men ska du berätta vad vi ska göra nu? Det här älskar mamma att göra. Vi ska rensa avlopp. Och vi behöver rensa alla avlopp i hela huset. Eller i källaren, badrummet på mellanvåningen och badrummet på övervåningen. Och jag älskar att rensa avlopp. Alltså det är det bästa som finns. Vet du vad avloppet finns, Tintin? I den här lilla mojängen. Jag ska försöka få ut. Jag vet inte om jag ska få upp den här luckan dock. Det brukar vara Buster som är duktig på det. Nej men. Vart är avloppet då? Oh. Då kanske vi får tvätta avloppet där uppe först. Ja. Mm. Vi ska rensa avloppet, för det måste man göra när man bor i hus. Fattar ni? Mm. Då ska vi se. Och så vänta. Man kan lägga det här i. Ja, jag vill gärna ha dem här så att det inte luktar illa om. Det är inte luktar äckligt om händerna. Oj. Alltså det här är legit det bästa jag vet. Jag tycker det är så otroligt satisfying. Den här ska vara vit. Jag tror vi måste göra så här. Vi måste hämta lite sprayer. Kom, kom. Kan du ta den? Snyggt, tjejen. Kan du ta den? Kolla vad fint det blir. Kolla efter. Wow! Då måste vi se att allt inte rinner ner. Ja, men alltså, ser ni? Det är fresh. Clean girl vibe, jag vet inte hur mycket clean girl vibe det här är dock. Man tror mig hittade min soulmate, en person som älskar, inte ta den i munnen till mig, att rensa avlopp lika mycket som jag. Kommer du? Ja. Ja. Oh my god. Här har vi ett förövning. Här kan inte alla. Usch. Det är ja. Ja, men det luktar prutt. Men det är alla. Avlopp. Ja, det blev i alla fall en jäkla skillnad här. Det är avlopp. Ja, det är avlopp. Men det luktar prutt. Mamma, jag måste backa. Den vidgar. Och nu när vi är ute. För mamma ska göra yummy lashes. Oj. Men pappa kommer hem och så ses vi alldeles strax. Och en till vink. En till vink. Hej då, älskar dig. Väntar jag på min kära mor som ska göra det här yummy på mig. Det är så lyxigt att ha en morsa som har egen salong. Jag tror hon är lite trött idag för hon var på middag igår.
God morgon. God morgon. Är du trött? Nej. Sluta. Jag mår. Jag tror att det blir lite så här matförgiftning. Jaha. Och nej. Bakför. Hangover. Ett annat ord för hangover. Nu ligger jag här redo att bli omhändertagen. Mina fransar ska bli böjda och färgade. Perfekt inför vår resa på fredag, vilket är imorgon när den här vloggen släpps. Jag är så taggad på vad vi ska göra. Ska vi se om det blir magi. Jag kan knappt kolla eftersom jag har blundat så länge och haft den där grejen. Men jag tycker det blev jättebra. Bra. Jo, det märks ju. Mina fransar är ju så svåra att jobba med. De går ju neråt. Så att, alltså, jag ska vara glad när jag ens får resultat när jag gör, vet du det? Yumi. Men, jag ska kanske vara lättare att kolla utan den här lampan. Mm. Ja. Hej då, tack för idag. Hej då. Hej då, Lena. Hej då. Så jag lyckades klämma in en liten vaxning också, så det blir perfekt. För det behövdes inför resan. Så nu ska jag hem och hämta lite kläder till barnen. För Buster har åkt till hans familj, så att vi ska gå vår söndagspromenad där. Så att, ja. Jag har med min borste här, för man borstar fransarna lite då och då för att de ska hålla sig uppe tydligt. Så ofta som möjligt. Första dagen. Tjena. Ja, farfar är i pyjama som vanligt. Farmor med. Var är Tintin då? Oj, vad fräsch du är. Nu dricker jag min första kopp kaffe och väntar på att Demi ska komma hit så att vi kan gå på den årliga. Vad sa vi att det är nu igen då? Inte årliga. Sedvanliga. Inte sedelträ. Sedvanliga. Söndagspromenaden. Nu ska vi mäta, pappa har köpt en ny båt. Härifrån till mig eller till dig? Ja, eller här. Ja. Så här bredvid. Ja. Det var jävligt dumt att köpa en sån stor båt. Nu går vi på promenad, mamma börjar bli hungrig. Är inte ni hungriga? Vem vill ha pommes frites? Mm. Det är nästan så farmor drar oss. Alltid ta hand om dig. Knappen. Mm, det har vi ingen mer. Men hon är. Nej, men farmor. Ja, vilken väg vill ni gå? Tre personer kvar på promenaden. Last man standing. Jag vet inte var de andra tog vägen faktiskt, men jag ska vara helt ärlig. Morot. Ska vi ta moroten här först? Här. Och sen här är chili. Och här är gurka. Men här ska... Morötter. Morötter. Mm. Och då ska man lägga... Går det bra, Tal? Jag vill också ha broccoli. Ska jag ta dem? Nej. Nu är jag hemma, själv faktiskt. Barnen och Buster är kvar hos Malin och Carl för att jag behövde hålla på med tvätten. Jag kände att jag är helst ostört, eller det var faktiskt Busters det. Men puckot, jag insåg nu när jag kom hem att bilnycklarna till min bil ligger kvar i min jackficka. Och jag har åkt en annan bil hem. Så barnen och Buster kommer inte hem. Så att innan de upptäcker det så tänker jag att jag hinner sätta in en tvätt och börja så där lalla. Och sen får jag åka och lämna bilnyckeln och sen åka tillbaka. Kul.
Hur mycket panik får ni av mitt... Alltså allt det här som ligger här är rent. Men jag har ju en grej så att jag tvättar och så himla mycket som möjligt. Och sen så slänger jag upp allt här och så viker jag allt i ett så att jag slipper springa upp och ner. Det är nog inte hållbart, men det är så jag väljer att göra. Hörrni, nu ligger vi i sängen. Mitt minneskort blev fullt så att jag fick inte med någonting av the massive work I did. Alltså det var tre omgångar upp med kläder. Jag har liksom fyllt barnens garderob, jag har fyllt Todds garderob, jag har fyllt din garderob. Det enda garderob jag inte har fyllt är min, så att allt ligger här nu på... Men så är jag alltid, för jag kan inte fylla min i stress. Alltså Busters och barnens är lättare, men min är liksom lite så här, den är lite överfull. Så att det krävs tid. Och den tid och energin hade inte jag just nu. Och med det sagt så önskar jag er en trevlig torsdag. Nästa gång vi hörs så är vi på kryssning. Åland nästa? Nej. Vi ska faktiskt åka till... Vi flyger till Rom imorgon bitti. Och sen så ska vi åka... Vi stannar varje dag typ med båten. I Rom, Marseille, Barcelona, Palma. Alltså det kommer bli så trevligt. Och vi åker även med Josse och Jonas och Moa och Fred. Så det kommer bli fred. Så det kommer bli goals. Varför känns det som jag har pratat om det? Ja, vi hörs.